Utställningen heter Se Tranströmer, 20 fotografers tolkningar. Jag heter Mikael Ringlander. Jag är curator för utställningen. Jag är tidigare pressfotograf och nu präst. Thomas Tranströmer är en av världens främsta poeter. Nobelpristagare, översatt till 60 språk och mycket omtyckt och läst över hela världen. Man möter 20 fotografers tolkningar av Thomas Tranströmers dikter. De har fått välja själv, omedveten om vad den andra har valt. Så att tre fotografer har samma dikt, men bildtolkningen är helt olika. Tanken kom upp i början på 2012. Jag jobbar med bokmässan. Det är det huvudsakliga arbete jag gör nu för tiden. Och då talade vi om att vi gärna ville bjuda in Thomas Tranströmer till bokmässan. Och då var frågan, vad ville vi göra för saker och hedra Thomas med? Och då var det här en av sakerna. Ja, till utställningen så finns det ju en liten utställningskatalog kan man säga. Med en inledningstext och sen en text av K.G. Hammar för ärkebiskopen. Och en väldigt personlig text av Ingrid Betancourt som läste en av Thomas dikter och blev oerhört tagen av den. Så det är ju en sinnlighet över hans dikter som är väldigt speciell, och det är det vi skriver som ett tack till Thomas också, för att han skapar ju sinnliga bilder i huvudet och känslor när man läser dikterna.